Jag är långt smartare än de flesta. Roligaste, mest okända människa. Antingen hatar man mig eller så älskar man mig. Jag är Big Brother 2020. Bra på allt. Om jag styr upp och planerar. Jag är fett skön. Väldigt lätt att leva med, tycker jag. Big Brother. Premiär måndag klockan 8 på TV4 och TV4 Play.